han som går upp i ledningen nu. Det är Nisse där. Thank you.
från ankommen här. Robert Törnqvist. Han är med bra. Det är jävla steg här framme med. Det är 27. Glashjälp. Han kör så fint då. Så är det lille man Andersson som alltjämt leder här. Robert Törnqvist in i kvarten.